Boke, vi har folk som bor på Q-hotellet. De här matcherna som har spelats i Halmstad, bland annat den här England-Tyskland, den har setts av 8 miljoner. För det är så att vi under den här kvällen har delat ut ett antal halländska pris. Men vi ska också dela ut ett nationellt pris här idag. Det är Sveriges Radio och Radiosporten som har ett nyinstiftat pris. Det är så att under hela den allsvenska säsongen så har vid varje allsvensk match de bästa spelarna i respektive lag utsätts. Det har handlat om en spelare per lag. Och när säsongen summerades så stod Elfyn finns på plats här ikväll. Det hela 12 av lagets 30 matcher blev han utsedd till matchens lirare av Radiosporten. Mina damer och herrar, Halmstad BK:s nummer 7, Mikael Görlitz. I go to Germany, visit my family and friends, so yeah, I'm very happy. Do you know what the prize is? I don't know, maybe a radio or something? Yeah. It's an internet radio, so you can listen to all the games all around the world. What team do you want to listen to in it? Do you have any favorite team? Not special, yeah. Like Barcelona, the big team is Manchester United. Yeah, hey! Of course. I have a last question. I think a lot of people here want to know, will you play in Halmstad Ball Club next season too? I can't say it really, because yeah, some clubs are interesting and yeah, the higher football is also interesting, but yeah, I like it here in Halmstad, so we will see you the next time. Michel Görlitz! Och mig presentera Ken Vegas Show! Thank you very much. The back, please. Yeah! Oh, yeah. And in the front, please.